Alla som fyller 40, 50 och 60 blir erbjuden ett hälsosamtal via Region Norrbotten. Du har fått ett sånt här hem i din brevlåda med mer information om själva samtalet. När du väl kommer till din hälsocentral så kommer vi antingen att gå igenom enkäten du redan har fyllt i på nätet, eller så fyller vi i en manuellt tillsammans där vi går igenom frågor och hur du skattar din hälsa. I och med det här hälsosamtalet så kan man ju hitta de som har avvikande värden. Det kan vara förhöjda blodtryck, det kan vara förhöjda blodsocker, midjemått, vikt. De tillsammans ger ju en ökad risk för hjärt-kärlsjukdomar, där Norrbotten toppar listorna för Sverige. Och av den anledningen så är det ju bra att se om man kan göra små förändringar som kan leda till att förbättra värdena, kanske minska risken att du drabbas. Så jag råder alla som får ett sånt här brev hem, kontakta din hälsocentral eller gå på den tiden du har fått till dig. Du kan minska risken att vara en av dem som får hjärt-kärlsjukdomar.